tillbaka till min YouTube-kanal. Här sitter jag i mitt jättestökiga kök. Jag hoppas ni överlever det. Jag har nu gått in i vecka 2 på Project Comeback. Jag hade tänkt att jag skulle släppa en film med mina reflektioner efter första veckan, men det fanns helt enkelt inte tid i helgen. Så jag tänker vi bakar ihop det lite snabbt och lätt med det här. Det jag framförallt kom fram till var att jag måste ha ätit alldeles för lite, alldeles för länge. För att om jag ska gå på en diet på 1600 kalorier om dagen, då ligger jag på ett stort underskott. Och jag tyckte inte ens det var svårt. Hungern var inga problem och jag hade... Det kändes ganska mycket som vanligt. Visst, sug efter godis och vin och så, det fanns väl. Men det kändes inte svårt att ligga på 1600 kalorier. Men det känns ändå bra att ha fått det bekräftat. Så att den här veckan går jag upp på 1800 kalorier. Det är fortfarande ett underskott. Det är alltid svårt när man räknar på hur mycket man ska äta. För att det är stor risk att man överskattar hur mycket energi man gör av med när man tränar. Men under första veckan så fick jag ändå ganska bra resultat. Tappade 1 kilo. Jag vet att det är mest vätskevikt. Samtidigt så är det i princip bara vätskevikt jag behöver tappa också. Jag känner att kroppen börjar komma igång och det ska bli kul att se var vi tar detta. Förra veckan så fick ni se lite om mitt kostupplägg. Och den här veckan tänker jag att jag ska visa lite av hur jag har lagt upp min träning. Så vi börjar med att titta på lite klipp från passen. Till att börja med så värmer jag upp 5-10 minuter, oftast löpning, ibland så kör jag lite mjukare på cross-trainern. Starting strength består av 2 pass. Man börjar rätt lågt i vikterna och på varje pass ska man öka vikterna i varje övning med 2,5 kilo. Första övningen på första passet är benböj. Här är det viktigt att du pressar knäna utåt och inte tappar svanken. Övning 2 på pass 1 är bänkpress. Sikta med stången nedanför bröstet och tryck snett uppåt. Alla övningar körs förresten i 3 set med 5 repetitioner av varje. Som sista övning på första passet är marklyft. Här är det också viktigt att inte tappa svanken och att hela tiden pressa knäna utåt och få en jämn belastning. Även pass 2 börjar med benböj och tänk på igen, fall inte in med knäna. Pass 2 fortsätter med militär press. Ha händerna lite bredare än axelbrett och pressa uppåt. Och gunga inte med höfterna så som jag gör. Sista styrkeövningen på starting strength är chins. Jag är inte jättebra på det, men jag brukar försöka börja utan några hjälpmedel. Och här ser ni, det blev inte jättebra. Men då går man över till att använda gummibandet för att få upp antalet repetitioner och så småningom bli bättre. Jag har även valt att avsluta mina pass med några övningar för att höja pulsen. Här, burpees. De kan göras i olika varianter med olika svårighetsgrad. Det viktiga är att du känner att du blir riktigt, riktigt trött. Jag varvar mina burpees med armhävningar i ett superset. Tillsammans med plankan. Den här cirkeln på 3 övningar gör jag 3 gånger. Ett annat exempel på avslutningsövningar är de här. Börjar med 6 stycken sprints fram och tillbaka med 60 kilo efter mig. Jag fortsätter sedan med att varva Russian Twist med kettlebell. Här har jag 14 kilo. Med plankan som jag kör i lite kortare intervaller. Båda de här övningarna kör jag också som ett superset. Så att 3 varv med då först 12 Russian Twist och sen cirka 20 sekunder planka.
mitt träningsupplägg i stora drag. Jag kör starting strength. Det är 3 pass i veckan. Sen så kör jag fotbollsträningarna som också är 3 pass i veckan. Plus eventuell match. Det beror ju på om jag spelar eller om jag sitter på bänken. Det hårda livet för en målvakt. Till det så har jag också lagt möjligheten att lägga in ett extra gympass. Om det nu är så att jag får sug att lägga in ett av mina vanliga gympass som jag har kört tidigare med fokus på färre muskelgrupper och mer isolerande övningar. Eller för den delen cardio. Ibland kommer det suget, inte så ofta. Men då kan jag köra ett pass till på helgen och det är väl också kanske om jag inte spelar match. Det här starting strength, det är marklyft, benböj, bänkpress, militärpress, chins och benböj igen. 6 övningar, 3 på varje pass. Det är 2 olika pass det är uppdelat på, man kör det 3 gånger i veckan. Vartannat pass. Det här gör man för att kunna ta mer helt enkelt. Och jag har valt att till det här lägga lite extra övningar efteråt. Mycket för att få upp flåset, smidigheten i kroppen. Det är mycket så här burpees och hopp och sånt som är bra när man är fotbollsspelare. Och kanske framförallt fotbollsmålvakt. Så det var väl egentligen det. Kommentera om ni har några frågor eller vill se någonting mer. Än så länge är jag väldigt nöjd med det här upplägget. Vi får se om det blir 4 veckor eller om vi kör samma upplägg under alla 8 veckor. Jag ska försöka göra det. Men det kan vara att man modifierar det lite grann. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Då får ni alla uppdateringar direkt. Och ni får jättegärna kommentera här nere på mina filmer. I mobiltelefonen så måste du scrolla allra längst ner. Det kan vara svårt att hitta. Men allra längst ner så kan du lämna en kommentar. Det vore jättekul att få höra vad ni tycker om mina filmer. Och kanske få in önskemål om vad jag kan ha med i nästa film. Eller nästa film efter det. Så vi ses snart igen hoppas jag. Så får ni ha det så bra så länge. Hejdå!